Då var vi ute med moppebolag igen. Alltså jag tycker det är så jävla nice med alla träd och skit nu. Helvete vad nice här. Jag vet att du åker. För jag har typ ingen växellåda. Det här är en liten moppe update. Liksom. Vad jag har... Vad som har hänt med moppe fan. Det som har hänt är att vi har ju bytt handtag här. För att skiten det andra gick sönder. Så vi bytte handtag, bytte det där grejen. Och vi tror att det är den som sitter för hårt. Spänd i vajen nere i motorn. Så att skiten inte kan, vad heter det? Bli normal och bara tryckas upp när jag trycker här. Så att det är därför den växlar jättekonstigt. Annars är det att växellådan har gått åt helvete när jag har växlat någon gång. För det tror jag mest på. Att växellådan har gått åt helvete för att jag har krossväxlat en gång. Men det är ju inte det bästa liksom. Men liksom ni hör ju att jag kan växla liksom. Det går bättre när jag har ny växelgrej. Men det kan vara att den sitter för hårt så att den spänner av eller något sånt. Jag vet faktiskt inte. Igår så ska vi antagligen köpa ny motor eller något skit sånt. Reservdelar och sen efter det så ska vi... För nu när jag kör, nu är det inga problem. Det är jättekonstigt. För det är alltid på morgon när det går åt helvete. Jag kopplar ur. Typ kopplingen låter som fan. Om som vände det var en bra utsikt här. Till introt. Nu här, den går igång. Efter några gånger. Men... Säg till er vad jag har köpt för andra saker till. Att jag ska köra mot. Vi börjar nu då. Jag har köpt en jacka, som ni säger, från Jack & Jones. Den är svart på utsidan. Höstjacka. Den är orange i mitten och har lite mönster på sidorna så här. Ja, det är typ den jackan, den är asnice. Det finns lite lufthål och skit som och jag har också köpt de här handskarna om ni inte missat dem. Om ni har missat dem mina. Så har jag köpt vinterhandskar till MC. Jag tycker de är jäkligt nice. Men när det är väldigt kallt och det bara blåser. Det kan vara att det blåser in genom bakvägen till handsken. Men då är de väldigt kalla. Än så länge när jag har haft dem. Men annars liksom de är asnice. Det är inte så jättemycket skydd men vad fan. Det är inte kallt. Det är väl det som är meningen liksom. Jag bara åker lite nu. Jag vet inte vad jag ska. Jag måste hitta något ställe där jag kan visa jackan. Alltså jag känner mig att det är lite småkallt. Men det är ju inte liksom 100% iskallt. First person mode, det blev ingen...